Välkomna Tobacco! Vi har ju pratat vitt och brett om den här admin-sidan som bara betrodda besökare ska komma åt. Börja bli läge att göra den där. Så jag tar och skapar mig en fil som heter admin.php. Den här sidan, den här filen ska vara den där sidan ni vet där man gör alla de här administrativa hemliga sakerna liksom. Man måste vara inloggad för att kunna vara där, så det låter ungefär som det som vi behöver här. I vår inloggningsballong här så säger vi det där. Hela grejen med inloggningen mynnar ut i att ge den här. Tanken är att sektionen här fungerar som biljetten. När vi har lyckats att logga in så får vi oss våran biljett. Vi får tillträde till saker och ting med hjälp av den här sessionsbiljetten. Varje sida nu som vi gör som ska kunna använda sig av det här för att kunna kolla biljetten behöver ha det här med sessioner på sig. Alla sidor som använder sessioner på ett eller annat sätt måste ha texten session start i början. Även den här filen, även index.php-filen, den behöver också ha session start. Alla filer som innehåller ordet session måste ha session start i sig. Session start, ni kanske undrar vad det gör för någonting. Jo, session start är den lilla funktionen som liksom sparkar liv i sessionshanteraren. Tänk er att sessionen är något som ligger och sover i hörnet någonstans, och för att den ska kunna vakna till och göra sin grej så behöver du liksom gå bort och peta på den, va? Funktionen session start gör just det här. Det är POP:s egna peta-funktion kan vi säga. Session start behöver vi på alla filer som har med sessioner att göra. Så den behöver vi naturligtvis här också. Filen admin.php måste ha session start i början för att kunna göra sin grej så att säga. Jag ska kunna göra fler saker. Session start är början på filen. Det är den som gör att vi kan komma igång med saker och ting. Men när vi väl kommer in på en sida så den här sidan till exempel, den ska ju vara dold för folk som inte är inloggare. Så jag tycker att vi kollar det där först. Har du min kära besökare en biljett eller inte? Det här är ganska så viktigt. Om vi inte har med den här koden kan ju någon helt enkelt bara surfa rakt till filen admin.php och göra administrativa saker. Och det vill vi ju inte göra. Vi vill absolut inte göra det till och med. Vi vill kolla så att folk har sin biljett. Vi kollar den här biljetten med hjälp av if is set. Böcker är vanligt att skriva is set idag. Finns det en sessionsvariabel? Finns det en sessionsvariabel? I sådana fall, fine, nu får personen vara här och vi kan skriva ut någonting trevligt meddelande till och med. Vad ska vi säga? Du är inloggad som... Du kan ju faktiskt ha skrivit namnet på personen som är inloggad också. Du är inloggad som... Och namnet på den som är inloggad, ja, det ligger ju i sessionsvariabeln. Då har ju vi sparat undan, duktiga som vi är, så vi tar väl och skriver ut namnet på personen som är inloggad. Och så drar vi till med en radbrytstecken efter det där också så att det blir extra snajsigt. Kanske vill man logga ut direkt man har kommit hit, vad vet jag. Eller vi vill ha en loggutknapp i alla fall, säger vi. Så vi kan väl göra en sån här liten länk för att kunna logga ut. Ahref är lika med och då gör vi en länk till en fil som vi inte har gjort ännu som heter logout.php. Vi kan i alla fall låta vissa delar finnas i andra filer här. Klicka här för att logga ut exempelvis. Så där.
Så här är vi om vi är trevliga besökare och gör som vi ska helt enkelt. Vi har loggat in och alltihopa. Men om vi inte är det så kan vi ha någon text också. Lägger till en else här. Då har man helt enkelt inte loggat in nu, så vi kan väl säga det. Du har inte loggat in ännu. Och det kan ju finnas ett par anledningar till det där. Antingen kan ju vara någon som har helt enkelt glömt av att logga in. Det kan ju också vara så att någon helt enkelt har försökt att komma åt min vackra sida på fel sätt, så att säga. Men nu har vi i alla fall en sida som vi kan komma till om vi är inloggare. Men jag tycker ändå vi tar och fixar i ordning den där logga ut-grejen. Det kan ju inte vara rocket science att lösa den där, va? Vi tar i CyberDuck, högerklickar och skapar oss en ny fil som vi kallar för logout.php. Väljer att titta på den filen i brackets. Så, en utloggningssida. Ja, den är faktiskt inte fruktansvärt olik våran administrativa sida, så jag tar helt sonika och kopierar all text från admin-sidan och så snabbar vi upp lite grann här. Det enda vi vill ändra på här är att om man är inloggad, så vad vill vi göra? Vi vill ta bort inloggningen helt enkelt. Och det är faktiskt tämligen smidigt att göra där. Vi kollar en inloggning eller vi kollar en sessionsvariabel eller någonting sånt där med hjälp av isset. Och precis som ni antar så använder vi unset för att ta bort den där. Så där. Nu kan vi skriva ut en text. Utloggad. Trevligt, va? Så där. Ja, behöver inte vara mer långrandiga än så där för att och sen en liten länk till indexsidan. Klicka här för att logga in igen, till exempel. Eller om vi kommer dit så du har inte loggat in ännu. Där. Kan väl låta den texten vara där. Så, jag tror vi är helt färdiga. Jag tycker vi provar det här, för det har vi inte faktiskt gjort på ganska så länge. Laddar om sidan och så loggar vi in med någonting helt åt väggarna fel. Varpå den säger fel login, testa igen. Okej, vi tar väl och loggar in med Krille och Hemlikt som är rätt. Och trycker på login-knappen. Vad de på den säger fel login. Var det inte Krille och Hemligt jag skrev? Får vi titta vad jag skrev i min login här. Login har vi där i indexfilen. Konstigt, jag tycker det verkar vara rätt login ändå. Dags att felsöka lite grann. Bästa sättet att felsöka. Echo. Ja, jag är ledsen att säga det. Jag önskar att det fanns ett bättre sätt att felsöka, men inte rakt upp och ner i alla fall. Så vi tar och använder Echo för att skriva ut SQL-frågan som vi har skrivit in här. Select stjärna from users where DB username är lika med Krille and DB password lika med en lång sträng som börjar på 03 och slutar på B8. Okej, vi kollar vad vi har i databasen. Lång sträng som börjar med 03. What? Långsträng som börjar med 03 och slutar med 72. Aha! Vi har inte plats för hela tabellen helt enkelt. Eller rätt sagt, vi har inte plats för hela texten. Därför att DB password tar, jag för mig, vi satte att den skulle vara en viss storlek, men den där tar faktiskt upp mer. Vi får fixa till den lite grann. Vi satte 60 tecken här, vill jag minnas. Jag tror att det inte räcker. Vi får ta och ändra på det där. Med den där markerad. Vi
tittar och trycker på struktur och så markerar vi passworden och trycker på ändra-knappen. Längden på den, vi drar till med 100 eller något. Något större i alla fall och så sparar vi det där. Ser vi vad har vi för information nu. Vi ska i alla fall ta och ändra lite här. Så vi vill klicka den där och ändra. Och det vi vill ändra är datavärdet här i. Här har vi ju det riktiga värdet, det som faktiskt är rätt. Så den kopierar vi. Hej hopp. Vi kopierar den texten och återvänder hitåt. Och klistrar in den här texten och trycker på kör. Nu ska vi se här i vår bläddring. Här har vi nu en lång text som börjar med 03 mycket riktigt och slutar med B8. Det här var ett lustigt fel och det är inte helt ovanligt heller. Jag hade sån lång kryptering på det här. Vi hade 256 bitars och det räckte helt enkelt inte riktigt. Tur att jag hittade det så fort, för en sån grej kan man leta i 3 månader efter. Okej, kanske inte 3 månader, men vi testar att logga in med riktiga värden. Yay! Vi är inloggade som Krille och vi kan logga ut också. Vi trycker på logga ut-knappen. Unset, har jag stavat fel. Så otrevligt. I logga ut-funktionen så har jag skrivit unset, så ska det heta. Vi reloadar den där sidan. Utloggad och jättebra. Vi kan väl ta och lägga till en liten BR på den där så vi får. Det kan lägga till en p-tag här nere förresten. Det är ännu mer riktigt. Du har inte loggat in ännu. I alla fall, nu tar vi oss till första sidan. Och här tar vi och loggar in med Krille och Hemligt. Vilket gör att vi kommer till våran inloggade sida. Och vi kan klicka här för att logga ut. Och nu är vi utloggade. Så bra! Hela poängen med det här var ju att skydda den här sidan som heter admin.php. Om vi försöker att vara otrevliga och surfa direkt till sidan admin.php. Jag trycker inte enter nu. Men den här admin.php-sidan använder sessioner. Och vi kollar först och främst, har människan som besöker oss en biljett? I sådana fall så kan vi skriva ut något trevligt. Om man inte har en biljett så skriver vi ut texten du har inte loggat in ännu. Så, vi återvänder till webbsidan. Vi har skrivit in adressen till sidan som vi vill skydda. Trycker på the enter och vi får upp texten du har inte loggat in ännu. Det vill säga, vi har skyddat den här sidan mot inloggning. På det här sättet så kan vi göra en inloggningsfunktion för vilken sida vi nu önskar och den är då gjord i PHP och vi använder krypterade lösenord och lösenorden ligger i en databas och saker och ting är frid och fröjd. Ja, tackar för mig. Hej då!